Janne har ju ingen med fyrstift, och det har jag aldrig. Men jag tror Janne rollar betydligt bättre än vad jag hoppas. Ja, det är inte det. Ja, det är aldrig bra. Han har inte rollat alls för mycket, för jag tror att det är med Janne har ju inte fyrstift. Jag tror vilken dålig snack han fick. Han kom igen då! Krossa aldrig.